Välkomna. Det är nämligen så här, jag söker första bokstaven i den här seriefigurens namn. Och vi börjar med dig, vad heter du? Marita. Marita, välkommen. Tackar. Marita, den här figuren som jag söker, han är ofta väldigt jättearg. Han är otroligt arg, kan du bli lite arg? Nej, det där var helt fel. Nu får du bli arg. Jättebra, och så kan du stå och stampa lite. Ännu mer arg. Ja, så bra. Hej, vad heter du? Charlie. Charlie, vad säger vi? Du, på julafton så är den här figuren med på husvagnssemester. Han är ute med sina kompisar. Det är en mus och en... Jag vet inte fan vad den andra är. Men de äter majs. Du vet hur det ser ut. Du känner till detta. Ja, exakt. Och så gör du det. Och så gör du det lilla ljudet som kommer där. Varsågod. Bing. Yes. Och så... Yes, fortsätt så, Charlie. Varsågod. Ja, fortsätt. Och förbannad, förbannad. Titta inte på honom då om det är svårt att hålla dig. Hej, vad heter du? Lynn. Lynn. Du, Lynn, i den andra filmen som han är med på julafton, då träffar han ju en liten hackspett ute i skogen. Hur låter nu han? Ja, det var rätt rik faktiskt. Ja. Och så kör du detta och så vill jag gärna att du dyker upp på olika ställen här. Varsågod, Lynn. Ja, och så kör du majs och så kör du förbannad. Hej, vad heter du? Alex. Alex! Du, Alex, den här, du ska illustrera den här seriefigurens mest kännetecknande drag. Det är nämligen så att han har inga byxor på sig. Bra, hur långt ska jag gå? Nej, du. Ja, ner till skorna. Okay. Ner till skorna, Alex. Titta. Alex! Underbart! Alex, står där, står där. Och så kör vi förbannad. Och så skrivmaskin. Och så är det pappa, pappa, pappa. Så där ja. Här har vi denna lilla. Det här är ni som har zappat nu och bytt kanal. Det är alltså inte Dramatens julfest detta. Utan ett avsnitt av Roliga timmen. Vi ska gå vidare med bokstav 6.